Hallå allihopa och välkomna till Golf with your friends. Med mig och min sliten och tant. Hej. Hej. Hallå. Hallå. Jag tror, oj jävlar. Jag har gått lite för långt. Jag tror mina tittare blev lite förvånade där och ser golf på min kanal. Det blev jag också faktiskt. Nu är det så här att det här är lite fusk kan jag tycka, för att jag sitter med två proffs. Är det inte så då? Vem är proffs? Nej, alltså jag har en timme spelat på det här spelet. Ni har typ så här 20 eller mer. 45. Ja, 45, du hör ju. 70. Så alltså om jag får, vad ska jag säga? Om jag inte kommer sist, då är det sjukt. Ja. Det går bra, tant. Jag gillar det här. Mm, det går jättebra för mig. Eller inte alls faktiskt. Jag ligger först. Jag ligger först. Aldrig spelar den här kartan. Men ja. Kör man fullt här, eller? Ja. Okej. Okay. Hur ska man komma förbi här då? Smidigt. Men vad fan... Smidigt var det. Det är inte mitt för att det är en massa stockar. Du kan ju hoppa. Ja. Jaha, det där är förra sidan. Okej, okay, jag tänkte hoppa tillbaka. Funkar med full speed här? Och... Hej! Nej. Det här kommer bli kul att se hur du klarar den här, Kim. Jätteroligt! Och nu då? Åh, kom igen, kom igen! Fy, vilken jävla tur du har. Tur? Det här är kalkylerad skills. Hur går det för dig, tatant? Det är kul att se dig försöka vara här. Alltså, den här banan är den värsta som finns på den här kartan. Jag gillar diskin i alla fall. Eller vad man kan kalla det. Sist vi spelade här off-cam, efter vi hade kört det, då fick jag så grejer i mitt inventory. Jag vet inte fan vad det var. Det var någon kona och grej. Mm, det är en hatt jag har på golfbollen. Okej. Okay. Alltså, Krimman fuskar. Nej. Jag tror också det. Han har tjuvt. Absolut inte. Han har ett smurfkonto så det inte står att han har spelat så länge. Kan man flyga rakt över det här? Eller åker man ner i... Du kan hoppa... Och hej! Och jävlar, det var lite för hårt kan jag tycka. Testar vi en trea då, lite där. Oj. Han. Perfekt! Om man skulle ner hit. Det skulle man inte. Vart ska man det? Jag fattar inte. Du ska över, runt om. Nej, nej, nej. Jaha, upp dit. Lyckat. Gör du? Nej, jag nära. Men... Nej! Nej! Nej, inte nu! Så ja. Fan, jag ligger först fortfarande. Det skiljer sig ett poäng mellan varje. Ja. Kan man fuska hoppa så där, ja, det kunde man. Nu fick du ditt svar, ja. Jag klarar det. Fan, jag, vad grym jag är på det här spelet. Alltså. Nu. Nej. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej. För jag förstår inte att folk kan reacha på det här. Det är skitkul det. Alltså det finns ett ord som jag vill skrika ut just nu. Men håller det inom mig. Det är bra. Du får skrika snälla ord. Jag är inte snäll och jag kan inte skrika snälla ord. Ja, men det var du skrika banan eller någonting. Jag hade fan blivit chockad när det skriker någonting sånt. Men... Där var min telefon på att flyga in i väggen. Ja, den förtjänade, tycker jag. Men vad hände där? Du var ju på banan. Fattar ingenting. Nej, men det är buggar med något. Så att det du ser händer inte. Jaha, det är så. Snyggt där, tant. Jag är stolt över dig.
Yes. Gillar ni golf så får ni jättegärna tumma upp där. Kanske jag bjuder på mer golf i framtiden. Vem vet. Vi kör full speed, jag vet inte om man ska ha det. Men det skulle man inte ha, nej. Nej. Men det är ofta man ska ha full speed i början. Men vad fan, den åkte ut när jag släppte. Jag har inte puttat på det eller så. Var det du, din jävel? Nej, jag såg ju precis att det var, det var liten. Jag är i hålet. Men det är jag också. Nu, ja. Men Krim måste putta på sig själv. Skiljer fan, jag ligger inte först längre. Det är bra. Du tycker det? Vart ska vi nu då? Rakt fram. Ja, rakt fram. Full speed. Och... Yep. Hej! Nej, hej. Man kommer inte upp där. Hole in one. Yes. Grattis. Rulla då. Nej. Lite dålig rull på min boll tycker jag. Kan man köpa bättre bollar och så i det här spelet? Nej. Det känns som man ska flyga på någon av de där studsgrejerna. Vi testar så här. Nej, det gick inte. Simon? Ja? Varför puttar du på mig? Jag har inte rört dig. Det gjorde du visst det. Du får snacka massa goja. Hur kan man goja? Oj, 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 oj. En papperkoja. Ja, vad heter det? Papperkoja. Mm. Vi kan mata dig med kakor så om du springer. Miss Liten har en liten mössa på sig. Vackert. Mm. Jaha. Vi ska ner där antar jag. Full speed. Åh oh, jävlar vad långt jag flög. Man ska inte ha full speed. Jag åker i vattnet. Hallå. Vad är det som händer? Kan jag få komma? Du blir snart spanad. Okej, okay, så. Jag testar igen med lite... Sämre spisar. Men så träffar jag fucking sidan. Finns det flera vägar till målen? Det finns massa vägar. Jaha. Jag tog fel väg men hamnade i målen. Hur ska jag ta mig upp för den där kanten då? Kan man... Ja. Jaha, det är en... så mycket. Jag trodde det var en platå där uppe men det var det inte. Nej, ett hål. Upp till nästa. Kolla, kolla! Nej! Vad ska jag kolla på? Ingenting. Okej. Okay. Stanna! Stanna, Paulin! Åh, snyggt! Du kom upp igen. Lite för långt det där, miss. Hur tänkte du där? Jag vet inte. Nej. Jag har inte tänkt alls. Tror inte jag kan tänka i detta. Alltså, jag är stolt. Jag är stolt över mig själv att jag ligger så här bra. Min nybörjartur. Ja, en timme mot 40 timmar, eller vad var det? Mm, hur gör man här då? Du ska ner igenom. Vilket hål? Det finns jättemånga. Du får välja själv. Ja. Men. Hur ska man få hål? Ja, det kanske går om man åker igenom alla hål. Eller om man hoppar rakt ut. Jaha. Jag tror att jag tror aldrig att jag fått ett hål i vann dock. Hål 12. Ja, du gjorde en sån du. Du med. Ha, hole in one. Och så fick inte jag det. Kom igen, kom igen, kom igen. Åh, nej. Mitt första hole in one. Tumma upp för mitt första hole in one. Skriv hashtag krimman bäst i kommentarerna. Jag fick en prestation, så, men så råkar jag klicka. Vad ser du hur du flyttar på dig? Fan. Kan man göra sån här, tror jag. Åh, ja, men... Det gick, haha, tant. Ja, du kuffade bara fram mig, vem är med? Ja, men vad fan? Haha. Nu. Nej. Det är bra jämnt här i toppen, va, tycker jag. Eller ja, bra jämnt med alla. 48, 49, 53. Så att, kan man ge bort det nu? Nej, helst inte. Ska man igenom de där hålen på... Hur fan ska det finnas med det? Ja.
Det gick inte. Och ramlade ner här. Jaha. Men det fick jag. Målet är ju här under. Ja, det gick att göra så. Okej. Kan man flyga? Ja, det gjorde ett tant. Fan, du hoppar efter mig. Nej, men jag hann inte. Fan. När man har för mycket speed så hinner man inte reagera på att hoppa. Men vad fan? Det är så bra ut nu, Kriman. Ja, men det var en till sån här ju. Jag trodde det var en platå där också. Det trodde jag. Kör vi så kanske funkar. Nej. Varför klient? För full speed då. Nej, men vad fan? Jag tog i lite mer. Men kolla! Det var en gång Krimman ledde i det här spelet. Jag tror inte den tiden finns kvar. Nej, nu ledde jag, tror jag. Åh! Men den gick i. Såg ni det där? Ja. Det var snyggt. Tack. Okej, vi ska bara rakt över väggen till den. Full speed kör vi. Det skulle jag inte kört. Det är så svårt att veta vad fan som är bakom väggarna. Hur ska jag kunna veta? Det är inga väggar i tak. Men med tak, sak, samma. Vad fan, nu kommer jag inte över. Okej, jag börjar förstå hur man kan rage i det här spelet. Kom igen, kom igen. Ja, bra. Du ska inte ner genom det första där, det åkte i. Nej, okej. Rulla ner nu då. Tack. Okej, fortfarande. Inte sist i alla fall. Det är bra. Hur många runder är kvar? Två. Okej. Åh jävlar. Oj. Vad du hoppade där, miss. Men. Fan. Åh, jag klarar det. Men nej, inte tillbaka. Åh, vad bra att du var med. Kom igen. Julla, julla, julla. Nej, det var lite klänt det där, tror jag. Kom igen, kom igen. Ja. Det var fan tur att du hoppade precis när jag kommer. För annars hade jag puttat på dig. Jaha. Är det sista banan, va? Eller sista, ja. Nej, det sista hålet, ja. Okej, ni hoppar där. Det är bra, man kan tjuvkika på hur ni gör. Sen kan jag göra det bättre. Ja, okej. Jag fattar inte riktigt. Men vad fan? Jag tar vanliga vägen. Det känns bättre. Eller man måste ju dit ju. Jaha, där är den. Nej, men bollsta. Tack. Oh, nej! Kom igen, kom igen, kom igen. Inte ner, inte ner. Nej. Nej, nej. Shit, vilken tur du har alltså. Nu då. Nej, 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 nej. Fan också. Okej. Jag fick starta här i alla fall. Jag trodde jag skulle behöva åka tillbaka. Men vad fan. Jag kör lite för hårt. Så där någonting då kanske. Men! Oj. Sådär, jag kom sist. Vad roligt. Skitroligt spel alltså. Vill ni se mer får ni jättegärna tumma upp. Fast det kommer nog antagligen inte ske även fast ni tummar upp. Men ni kan göra det för att vara snäll. Glöm inte bort att kommentera och prenumerera så syns vi imorgon igen. Hej då! Hej då! Hej då! Pissspel.